station up to the yard off the glass. Thank you.
kommer komma in 5-6 genom. Det kommer få en stor del av din rast. Det kan brukar vara ner så det kommer in för minus 5 och då börjar komma in samtidigt. Det var en 38-64 jag ska lösa nästa varv.